Varmt välkomna till presskonferensen efter matchen mellan Linköping och HV71. Vi börjar med bortlagets tränare Johan Lindbom, din analys av dagens match. Jag tycker vi gör säsongens bästa bortamatch. Tyvärr får vi inte poäng med oss. Vi gör väl allt vi kan utan att egentligen göra mål och effektiviteten. Vi har lite övertag i powerplay. Där vi har chans, bra, skapar bra chanser men inte sätter dit dem. Räknar vi till 4 stolpskott, 3 öppna kassar som vi missar. Jag tycker matchen första halvan är jämn. Jag tycker vi har en bra push i slutet av andra. Jag tycker tredje tar vi över innan deras mål kommer. Men när man ligger där man ligger så förtjänar man, kan inte bättre alltid. Och det grinar lite emot oss. Eller riktigt emot oss tycker jag. Jag tycker deras första mål är en klar högklubba. Säg vad man vill, han står 2 meter ifrån. Jag har sett den på video, den går inte putta bort. Det blir matchavgörande. Jag tycker domarna är riktigt bra i övrigt. I det här, men tyvärr är de matchavgörande. Och lag som ligger där nere får inget gratis. Det grinar mot. Lag som har självförtroende som är på över halvan. Jag vet själv, någon gång har jag varit där också. Då får man ofta med sig sånt. Tyvärr matchar vi ändå, men det är inte domarens fel, absolut inte. Men effektiviteten är för dålig. Men jag tycker som jag sa att vi gör en riktigt bra bortamatch över i stort sett 60 minuter. Tack så mycket. Claes Östman, din syn på matchen? Ja, lurigt. Vi hade en platt insats upp i Leksand som kanske var den sämsta vi har gjort på hela säsongen. Och efter det så har vi haft sån här julledighet. Så att det är lite obehagligt att gå in inför den här matchen. Jag är ingen superfan av att man ska ha det så, men så kommer man in till den här publiken och då förstår jag ju varför någon har kommit på att det är bra att spela hockey mellan dagarna. Så att, fantastiskt kul att få det stödet, få vinna framför den här publiken. Så det tycker jag, vi börjar där. Sen spelmässigt tycker jag det är en jämn match. Efter att ha sett den träning vi hade igår så förstod jag nog att vi inte skulle skina med pucken, för det såg ut som att det var handgranater där ute. Det var väl lite grann så idag också. Sen tycker jag utan puck att vi strider och vi jobbar fantastiskt bra framför Marcus och hjälper honom. Vi spelar boxplay i 10 minuter tror jag. Jag tycker också domarna var bra. Och vi spelar bra i PK som tur var. Så att en jämn och tajt ishockeymatch. Jag tror att Johan är lite grann på spåret där. Att det kanske är så att vi har lite mer axlarna nere när det ska avgöras. Det känns som att vi har ett bra självförtroende även fast vi inte spelar så bra. Så att en skön seger mot ett bra HV71. Tack så mycket Claes. Har vi några frågor? Vad betyder publiken och sådana dagar? Liksom mycket? Vi hade en seger av dem? Ganska stor del tycker jag. Vi var ju brygga tycker jag i början på tredje där. Jag tycker jag hade en riktigt bra period i andra. Och så länge det var 5-5 och sen var det en massa utvisningar. Och så är vi lite grann i ett brygga och tillbaka tryckta. Och sen helt plötsligt så reser sig hela publiken upp och liksom eldar igång saker. Och det är klart att kan vi ha det så här lite oftare så skulle det vara roligt. Så att det är jättehäftigt. Har vi några fler frågor? Då tackar vi så mycket och avslutar presskonferensen där.